kommer knäcka nacken, seriöst, jag skojar inte. Du kommer inte kunna köra kullerbyttor ner. Du kommer inte kunna göra kullerbyttor ner för du kommer knäcka nacken eller bryta ryggen. Jag filmar dig. Nej, jag missade början, kan du ta om det? Ja, alltså jag missade också typ hela, så du måste ta om det. Ta om det. Om det? Eller, ja men det gör det. Ta om det.